Efter stor dramatik lyckas Rögle besegra Timrå med 4-3 hemma i Lindab Arena. Vi säger välkommen till Robin Sterner och undrar hur lättad var du när du hörde slutsignalen? Ja, det kändes otroligt skönt och samtidigt var jag väldigt trött också. Så... ja, det var en stor lättnad på många sätt. Det var inte så vackert hela vägen, men ni slet för det i alla fall. Ja, vet du, vi tappar lite i tredje där. Det blir lite onödigt spännande tycker jag. Fram till dess har vi hyfsat koll på dem, men i det läge vi är nu så tar vi dem poängen hur de än ser ut. Ja, vad är det som händer där? Ni har med en två, ni har en tvåmålsledning, sen så släpper ni in ett ganska enkelt 4-3 mål och sen är det ganska mycket nerver, känns det som. Ja, vi får ett taskigt mål där direkt i tredje nästan, men sen får vi ändå ett 4-2 mål. Mm. Hyfsat direkt på ändå, så då tycker jag vi har några byten ändå som vi kan slappna av, men sen så kommer de ytterligare ett mål till och då börjar det bli lite panikartat, men... Berätta, hur är det i båset då i det läget? Det känns som att de snurrar i ert zon, de skjuter och skjuter, man sitter bara och väntar på att det ska komma en kvittering. Hur stressigt är det i båset i det läget? Jag skulle nog säga att det är mer stressigt på isen. Är det? Det är hyfsat lugnt i båset. Jag tror Dan är mer stressad, ser det ut som, men man försöker väl vila så mycket som möjligt i och med att det blev lite långa byten där också, så det... Mm. Det var tredje gången som Rögle vann en match för den här hösten. Och det var faktiskt tredje gången som Robin Sterner gjorde första målet. Mm. Det är ingen dålig vana att ha skaffat dig. Nej, det var någon som sa det här nere också nu, så det... Det blir många mål i så fall om vi ska fortsätta så här. Nej, men... Det kvittar vem som är mål, så... Bara vi vinner så är jag nöjd. Alla andra. Det blev 3 mål och 2 assist på 50 matcher med Timrå Elitserien i fjol. 3+1 i ditt facit efter 9 matcher i Allsvenskan med Rögle. Hur är känslan? Ja, du, jag vet inte. Jag har fått betydligt mer speltid här nu än vad jag har fått i Elitserien de sista åren. Så det är väl något krav jag har på mig själv kanske göra mer poäng. Så självklart känns det bra, men en lång säsong och ska väl kunna komma över 5 tycker jag. Mm. Ska man betrakta det här som ett steg i rätt riktning för er? Jo, sista matchen har vi inte spelat 60 minuter. Även fast det var lite kaosartat idag så kämpar vi 60 minuter. Det har vi inte gjort i de sista matcherna. Så allt som är positivt just nu tar vi i och för sig med oss. Men absolut ett steg i rätt riktning. Med minst. Vi säger tack så mycket till Robin och gör plats för en annan hemmaspelare i studion. Då säger vi välkommen till Daniel Sylvander, en av Rögles målskyttar ikväll. Är du lika lättad som Robin? Ja, absolut. Det är det. Det var skönt att ta 3 poäng idag och det behövdes för laget. Om vi tar den här dagen från början så började den lite annorlunda på er värmning, förstår jag. Ja, vi kom ut på isen och vi var där. Åkte runt ett tag och sen helt plötsligt dök upp en 100-150 sköna personer som sjöng för oss, och det är alltid trevligt när vår supportrar ställer ut för oss. Och som tur är så kan vi visa tillbaka med att vinna den här matchen idag. Det låg inte direkt på lut efter den säsongsstarten ni haft annars med det stödet, eller? Nej, men vi hade några gånger förra året också att de ställde ut för oss. Även när det går tungt så finns de där för oss, och det uppskattar vi. Det behöver vi. Berätta, du som Ängelholmar, hur är det att röra sig i sin hemstad när det går, när det har börjat så dåligt som det har gjort för Rögle? Ja, det är klart det är inte roligt, men samtidigt så har vi i laget känt att någon gång vänder det. Vi är så pass bra lag så vi har känt hela tiden att får vi bara medgång med oss så kommer det här kunna gå riktigt bra. Lite vind i seglen så ska vi nog segla iväg. Mm. Det var ju så att det stod 1-0, sen blev det 1-1 och sen blev det lite rörigt i leden, men då skickade Daniel in 2-1 och var målnollan spräckt också. Ja, precis. Jag har bara fått assist innan, men det är alltid skönt att göra mål och den sätter rätt bra faktiskt. Det är skönt. Mm. Vad ger du er för betyg som lag idag? Vilken skala till 5? Ja, spänning av. Vad tycker du om? Jag tycker faktiskt att vi har en bra match. Jag tycker att vi slarvat bort. De lever på våra misstag många gånger och det är det de gör mål på. Annars tycker jag att vi har en bra match. Så, säg en 3,5 av 5. Mm. Vi kan betydligt bättre också, det måste vi också veta av. Mm.
Det, man kan väl säga att ert spel innehöll en hel del skönhetsfläckar då, men ni, nog såg ni i alla fall ut som ett lag då? Ja, jag tycker vi jobbar tillsammans. Vi har personer som täcker skott, tacklingar och det kändes faktiskt bra. Det var bra go i båset och det är så vi ska fortsätta. Berätta, efter ni var uppe i Mora och förlorade häromdagen och ni låg näst sist i serien. Vad har ni snackat om i omklädningsrummet när ni sitter och analyserar och vill framåt? Ja, framförallt att vi måste hålla oss till vårt system. Det är det viktigaste. Att inte falla ur ramen och jobba klart i 60 minuter. Det har vi inte riktigt gjort i de andra matcherna. Vi har gjort riktigt starka 20 minuter i första perioden. Nästan varje match skulle jag vilja säga har ägt motståndet. Men sen så känns det som att vi har slappnat av på grund av att vi har tyckt att vi är mycket bättre än motståndarna. Och då har de hukt på det direkt och då har vi strappat oss. Daniel är en av de spelare som var med och förlorade sig igenom en hel säsong förra i Elitserien. Man undrar ju hur mycket ligger ändå där bak i ryggsäcken när det börjar som det gör här? Ja, det är klart man känner igen sig från förra säsongen, men samtidigt så tycker jag att vi har helt annan känsla i gruppen. Vi är beslutsamma tillsammans och vi har känt hela tiden att det ska gå. Ja, ska vi betrakta det här som vändningen för Rögle? Ja, det tycker jag absolut. Eller vi ska avvakta? Nej, det tycker jag absolut. Det här är vändningen. Det är inget snack om det. Är det? Ja. Med de orden tackar vi från Lindab Arena och säger på återseende.